Velkommen til Søkken Løtene av møtene. Jeg tror da at møtet vil starte EVR.fo. Og vi har lagt ut, langt har vi lagt ut av Facebook, så innan, kjøp testa, og testa.fo. Og så er vi live raskjei, R-skjei. Ja, møtet var ikke omsett lengst, og headset er litt bare til ganske ned, og du kjenner akkurat som helst vil ha en sekund eller ja, til som til anfallet, så endelig ser det litt her, og man sier så å si en sekund. If you need translation, it's right in the corner in the hallway on the table there. Vesnu, det er 18 fra dere. Her, vi tar oss inn som høyre, og så er kjeft her ute. Og så er bønnerom og refleksjonsrom oppe her. Det er nede trappene, og så første rommet til venstre er bønnerommet. Og den tredje bordet til venstre langt innetter, det er så refleksjonsrommet. Og man lødde, her er så et drama, fra denne dramabøtsen vi er ned på. Og så er og så er han Sinter. Men Arne Tell kommer Åsbjørk av Byrja vid bøn. Ja, då är det så snäck och då är det efter och jag hade vid att finns ju öarna gott eller har så öarna gott så är spänt på han vilket vågare och det som kommer hända i böld ska bara lägga lödna i herrens centrum. God tack för kvart du erst och hur vi kommer samlas om att minnas och hitcha och undrast av vad du just för oss och vad du framhållande just för oss färger och tack för det höve att vi kunde samlas om ditt namn att vi kunde vara samman och vi kunde älska varandra till tur älska och först färger och be för att stövnen att det ska vara tynande som är mitt nokon och du ska viska mitt nokon och trots att lockra just till färger och jag be för jag vill ha öppen just för du som vill tala och hjälp bakom inte bara att ha öppen öron så därför in i öronen och ut att hinnom men grund att det som kommer fram och ver du vet som ska föra fram i kväll att det ska vara frat här och det ska pojka till färger och tack för det som du just för och tack för att du sände din ögonbarna son för och Jesus tack för att du var färd till någon lojen och skapat en troan och mer och i och att inte vara att färg och lojen färger och för be för kvar en stund som är inne i att det känner sig väl och du känner också så väl för du vet akkurat vad vi struas vi och vad vi ber på och hjälp bakom bara att tåra lägga det framför någon annan och tåra färra i bönarrummet eller refleksionsrummet eller tåsa vi omkring som vi står på och om det är omkring i kväll som inte frälst till färger att han måste söka sina stöv och täcka sina stöv för det här färger och så blir det bara om att signa kvällte och signa kvar enstakan som är där och ja, att samman ska vara god och att vi skulle hitta upp på te färger och ha en väntat te och vara god i kanalen. Mitt namn. Amen. This world can never satisfy the longing in my soul when all is lost and hope is dry, when all I feel is cold. I'm coming back to your presence. I'm coming back to your presence, 'cause there's a hunger and a thirst. I am desperate. Immerse me
Tusen takk for det. Tid. Ja, det var ikke kritikk om, men jeg fikk skulle se den i Gassarhold. At det var, ja, at det var rett seende, og jeg var det vidt alt relateret og vi akkurat her. Men det var fantastisk å se hvordan alt kan forstyrre oss, men når vi søker han, så kan han ta oss på skjorte. Og vi får fri til honom, og glede til honom. For ikke glede nækker stand inn til honom. Vi får synge at vi sanger nå, og Luika nevner at hesner som vi synger nå, om du tror man kan pre-chorus opp til New Name. Ja, i 17. Korint var det. Ja, 17. Korint 5. Ta standet skjer på i versene. Først det vers 16, og så 17. Korint 5, 6. Det er alltid cool, og det sier sånn jeg. Takk for det. At altså, tar vi takk med Jesus, så var vi omskapt. Altså, vi er ikke det som vi var. Og at det er her han sier til oss nå har vi Kristus. Nå som vi setter oss gjerne, som går oss gjerne, Kristus er ui meg. Altså, vi er nødvendig skapninger. Og vi har lært han komme og gjøre oss, så kan han skape oss. Og så kan han gjøre oss til videre. Han sier oss hjemme. Og ikke hva heimen sier. Så ja, vi får ta igjen det.
sendt meg.
Fantastiskt. Så jag vill säga tack för drama i tid från Nebo. Och det var fantastiskt. Det ser ovarsamt ämne, eller påskaper. Men nu får jag höra två vittsporar. En från Uysatje och en från Ester, som på nu är de våra Locks Hope. Tar lite i Kypros, allt det där. Ja, så att man får höra en solsang från Cirklarna Reine. Yes, och så kommer Andreas ända början att man kan. Du bara på igen. Ja. Hur du Adam Eva känt? Du vet inte. The Jingle Blood. Hej. Först betalade jag det kissa igen. Det är så spännande. Så säger jag så att det har gått i kört i ändan med sanchen. Jag spurte att jag vant sjukt när jag skulle skola för vänner. Och så ändå vi att kissa så ofta som nu. Men tack. Ja, ett utsagt synder från Målsheim. Och vi får äldre kör vi. Sommars nu, Danmark. Så hej mamma, det visste faktiskt jag i skolan. Jag har blivit sport. Finna det, ja. Wow, finna det där nu. Det flesta. Jag var inte när. Jag har sagt att det blev flesta av Teen Street 2019. Men det var inte. Da jeg kom etter i Teen Street, at jeg har også om det, men at jeg gjør ikke vite. Altså, det var i 2019, så jeg kom etter skolen 19. flokk. Og jeg bandet det ikke et eller annet. Tog seg ringt som folk, og medier, altså. Jeg husker ikke om det. Jeg husker bare, ja, jeg er frelster. Og ikke mer. Och så ja, så blev det inte då. Leo och bla bla bla. Så väljer man föräldrar att flytta till Färjö 2020. Och det har varit den största siktning i min liv. Det har varit mitt vändpunkt att flytta till Färjö. Jag fann det också det att vara samman vid tryckan. Alltså, jag har inte antalet liv. Alltså, ungdomsmöte. Det var en för Erik för veckan. Här då. Höstkväll och lejarkväll och på USA. Alltså mentan eller kulturschock, mentan är chock i fick. Ta i flotte var extremt. Och ja, det är så näcka och tycker folk som inspirerar mig och motiverar mig till att läsa och bia. Alltså det är fantastiskt detta liv. Vi är tryggvant. Det är fantastiskt. Underämne är Kajestu. Och jag huxar det som Kajestu. Inte Kajestu, men Kajestu. Kila munnen, så ja, gott. Okej, gott Paula. Kajestu för samkomna. Kajestu för att bidra i samkomna. Jag håller att det är jävla viktigt. Det här var, vad ska man säga, en roll i samkomna. Eifen spelar trummor. Han tog väl. Känns och kickar. Och spelar gitarr, synger fyra. Tajt och spelar trummor. Alltså, det här var en roll att göra samkomna till Kjevrianik. Jag gick skolan där.
nere, og det er en ting god samkommer, slett det. Jeg hadde også, altså, jeg spalte 4 øyne gitar, det er ikke det beste, det var en trutcher, nei, for gitar. Men jeg har ikke lagt vi å komme fram. Altså, det var ikke lagt, jeg følte meg ikke velkommen å spille. Til at henne var vant ved at det var de som spalte her. Jeg følte meg ikke så velkommen at spille vi. Jeg har alltid det er viktig for oss som samkommer at vi imøtekommende og velkommen for folk som vil hjelpe til og bidra samkommer. Vi tonlager, vi må tighter, det er ofte med lek. Det er ikke vel noe mer og det er øsne, men ikke bare til å bidra, altså ikke bare til å møte de som vil bidra, men også til å møte de som kanskje er vantryggende og kanskje er her for først før. Kjenner kanskje ikke Jesus på Bibelen god og en annen selv vel. Vi må doa at ta emot dem. Vi som er tryggvande, vi som er brennande. Vi må doa og vilja ta emot dem. Du så kommer vi ikke til å lykke brennande, lykke motiverende til å lese og bia. Så hva gjør du? Jeg har ikke ordentlig rønt. Jeg har rønt, men jeg har ikke ordentlig rønt at få folk vi. Det er noe som jeg skal arbeide på, og ja. Jeg har ikke vært at døyla, men om du vil ta seg, så er det nekk for det her, og sned. Så gjerne vil ta seg. Bia for det, eller akkurst. Det er man vidt ordentlig vel. Her er fremst det ikke. Vi tar ordentlig vel. At han for øsene. Altså det er bare spis. Ja. Det er godt. Hej alle sammen. Hej, mit navn er Esther. Til jer, der ikke kender mig, så har jeg min far fra Færøerne, min mor fra Danmark. Det er derfor, jeg snakker dansk. Jeg har boet i Danmark det meste af mit liv, men har boet 2 år på Færøerne, hvor jeg kom i Bethesda. Og nu er jeg så på Lucas Hope, som det står her på min galli-uniform. Det er køkkenet ombord, det er der, jeg arbejder. Så ja, og nu er jeg blevet spurgt om at fortælle en lille historie, så ja, det vil jeg gøre. Så for noget tid siden, det er sikkert allerede en måned siden, tiden går meget hurtigt ombord. Der havde jeg en dag, hvor jeg havde det rigtig skidt, fordi at rigtig mange af mine venner, langt de fleste af mine venner, er i gang med uddannelse, eller er færdige med uddannelse, og er i gang med, altså har et job og arbejder. Og så var det bare, at jeg blev overvældet af den her følelse af ligesom at være bagud, eller sådan, at jeg burde være i gang med uddannelse, at jeg burde tænke på min fremtid, og ligesom sådan, jeg fik bare den her følelse af sådan, hvad laver jeg her? Hvorfor er jeg her? Jeg burde være langt længere fremme i livet, end jeg er. Så ja, den følelse havde jeg blev jeg meget overvældet over. Og så, men ja, jeg kunne mærke, at den her følelse, at det var ligesom bare en distraction, eller sådan, ja, jeg kan ikke snakke dansk længere, tilgive mig. Men jeg følte, at jeg måtte have nogen til at bede for mig, så den her følelse kunne gå væk. Så, fordi jeg ved, at Gud har kaldet mig til Lucas Hope, og jeg ved, at det arbejde, som der sker igennem Lucas Hope, er utrolig vigtigt. Og ja, så jeg ved, at sandheden er, at jeg skal være her, og at det er godt, at jeg er her. Men de her tanker ligesom bare er forstyrrelser eller sådan. Men jeg vidste bare ikke, hvem jeg skulle snakke med det her om, fordi
ja, det var tilpas tidligt til, at jeg ikke rigtig havde fået nogen venner, som jeg var tilpas tætte med til, at jeg ville dele det med dem. Og ja, jeg var også ret så pinligt berørt over det. Så ja, jeg vidste ikke, hvem jeg skulle dele det med. Så jeg bad lidt en stille bøn til Gud og var sådan, du må sende nogen, så jeg kan bede om det her og ligesom komme ud med den her følelse, fordi jeg ved, at det ikke er sandheden. Og så samme dag, så mødte jeg en pige fra Danmark, som ikke bor ombord, men hun var der bare for at besøge skibet. Hun var der en uge. Og ja, så jeg mødte hende, og med det samme, så klingede vi super godt, og vi snakkede rigtig godt sammen. Og inden hun sådan tog afsted, så spurgte hun, om der var noget, hun kunne bede om. Og der kunne jeg bare mærke, okay, jeg skal være ærlig nu, og fortælle hende, hvad jeg har været igennem den her dag. Okay, det har godt nok, det har ikke kun været den dag, men den dag følte jeg det ekstra stærkt, hvis det giver mening. For det er lidt en følelse, jeg har haft før også, og sådan, ja, men den her ene specifikke dag, der blev jeg virkelig sådan overvældet af den følelse. Men ja, så vi bad sammen, og ja, jeg fik snakket om, hvordan jeg havde det, og fik fortalt hende alting, selvom jeg aldrig havde mødt hende før i mit liv. Det var første gang, jeg havde mødt hende. Men ja, så ja, vi fik bedt om det, og jeg følte virkelig bare, at det var et bønnesvar, og at Gud han så, at jeg led, og han ville ikke tillade mig at lide i stilhed. Så ja, så Gud ser os, uanset hvordan vi føler det, og uanset uanset om vi føler, han er der eller ej, så er han med os. Ja. Og udover det bønnesvar, så fik jeg også bønnesvar igennem, ja, Bibelen, god gamle. Ja, netop på grund af det her med, at jeg var bekymret om, hvad for en uddannelse jeg skal tage, og at jeg burde at jeg burde være længere, end jeg er. Og det blev lidt kogt ned til verdens visdom, at det ligesom, at jeg ønsker mig verdens visdom. Og der står det her i 1. Korintherbrev, kapitel 3, vers 18 og 19. Pas på, at I ikke narrer jer selv. I, som er kloge i denne verden, må give afkald på jeres visdom, før I kan tage imod Guds visdom. Denne verdens visdom er nemlig tåbelig i Guds øjne. Det er, som der står skrevet. Han fanger de kloge i deres snedighed, og et andet sted står der, Herren kender de kloges tanker og ved, at de er uden værdi. Så ja, så pointen er bare, at ja, det er mere vigtigt at søge Gud, og det er mere vigtigt at gøre hans vilje, end at have den perfekte uddannelse, eller have det perfekte job. Ja, det skal selvfølgelig ikke misforstås. Hvis man har en passion og et ønske om de ting, så det er ikke dårligt. Altså, det er super godt at få en god uddannelse og alt det her. Men ja, først og fremmest, så skal man søge Guds vilje. Og ja, så hvis der er nogen af jer, som er ligesom føler, at I ikke ved, hvad I skal med fremtiden og alt det her, så vil jeg bare sige, søg Gud, og ja, han har et svar til jer, og det er det, der er vigtigst, det er at søge Gud. Så ja, så det var min lille historie. Håber ja, det var godt. Vi ses. Hej tid, jeg heter Sigrun, og jeg sier januar jeg kommer ur Høyvik. Og jeg ble spurt om at synge for dere, og det sier jeg så ja til.
Ävne för dessa stövna är ju vändpunkt och så kommer jag också om cover mitt vändpunkt. Så är ju uppvuxen vid att alltid jag har hört om Jesus och så blir hon så ordentligt god vid en sang som heter Jesus kom in. Det känner han säkert. Och så huxar jag om jag skulle täga om jag skulle synja han och så fann jag 3 vers och en skån och så valde jag omsätta det till förrest. Ja, så han får jag synja för det. Så förlägga blir på Rombrev 29, en också känt vers. Tog till vi munnen jotta Jesus som Herre och trust i hjärtan om att god rastjan upphör en dig så ska du vara frälst. Så blir det god tid alltså huxa om årene som personen ikke bare nu med eisene til sin lovsang og annet. Og min bønn er han at onker her jeg skal ta Jesus inn i sitt hjerte i kveld. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Kom in och be till min sal trött hevur och fri. Kom in i mitt hjärta och i dag. Jesus kom in. Jesus kom in. Kom in i mitt hjärta, Jesus.
at jeg alltid har tro på Jesus, så har vi eisne ivast, som menneskeslitt. Jeg vet om man ordentlig var der, om man var til, og jeg følte ikke alltid hans nerver, og jeg vet ikke, jeg ber ivast. Så i august i år, så var Salmer 190 releasen en møte, og man kom til så vel av spørsmålene, og så den etter, så setter jeg meg vid klaveret, og jeg ber bare spille, og så leta til, synes jeg tanker, eller jeg hørte lære til, så ta det føla som at god ikke der, eller ikke føla hans nerver, og så han der. Og jeg vil gjøre det vi med stikken at vi ser noe sånn, de kommer bare bli oppe an, hvis de tar god. Jeg har finnet sånne kurser, og de ordentlige hokk som årene til nesten beinleis uppgifter. Så ja, så må vi ikke det etter David. Du hever grei
Tusen fyrir Sigrun og Tid og Isak og Ester. Ja, fantastiskt. Det är också fantastiskt hur Orkvots alltså, det är som allt gånger ut fra och klara hur jag som sankren kunde tänka sig på det rymdna. Och det är så seende att det är ju rör bort i hjärsta och det samma med Ester. Hon fann nästan vers 4 och det är så stort hur de verserna passar akkurat till löjtjen som vi såg tramma igen. Och här så är det som såg hur god han liksom visste henne med någon näs. Hon var bara så glad och det så är det nu vi upplever att hvis vi söker och hvis vi läser. Och vi ser det inte som märker åt oss allt. Men jag ser det liksom tid är så gott för jag. Och jag vill sagt att det djävul mer än det kräver alldeles i bukna. Så det vill jag lägga till att göra. Ja, vi får så synka. Nej, skulle jag säga att Isak han nämnde det att vara vision i samkomna, så vill jag bara säga att om näkar är råd till att hjälpa till och Jonas arbete så må det äntligen säga fra till det hjärsta det är välkommen. Och ja, det är bara skrivet till honom. Detta kommer att ta sig veckan. Sitter bara vid omkring så skulle vi nog finna slöjn till att utleva verkligen ankastanna och du är spirituell ankastanna. Törst något, inte alltid törst. Från annan del. Så ja, vi har fast inte vi. Try it to
ska jag bara ända låt mig på. Herre, tack för det vägra kvalitet, Herre, tack för att samla sig upp testa och ha ett möte. En ungdomsstund där nekva ska samlas runt om att för ju när vi vill samla vi är rätt. Då ska vi mittlen någon då. Är du i på något sätt in i här. Till namn. Amen. Ja, tusen tack för ett välsignat kväll och jag alltid det var fantastiskt att huxa om det nu att vi där snäck in i och det snäck som lusta via net någon och Herren vill ha ett personligt samtal vi kan önsa av oss. Det är så störst av det. Att han huxar om oss, han vill ta sig av oss. Och ja, tar vi möte efter morgon, 2 möter efter samma tidspunkt, klockan 8 och klockan 10. Och ja, onkel skriver ner det att jag skulle ta minst en vi i morgon, så vi måste se nekvalsk morgon. Och ja, så är det en seminarier i morgon, klockan 2. Och tar vi alla talarna vi som är att förra möten med Monica och Högne och Rejen och jag kan just. Tar vi alla vi och då kommer jag en stor boskap klockon. Och så får jag då snä att det är mer kanske workshop vi för att komma samman i smärre balkar och snä att snacka om spurningar vi har och kan be samman och sånt. Så det har vi ordentligt gott. Och tillmälden hon för fram ja hon vet det där. Kari Österö, du kan skriva till Kari Österö Messenger eller SMS. Så att jag det dör att han har just nu. Och ja, och kaka och kaffe och sånt. Det var väldigt spännande. Och det vill jag inte att det kan komma till. Så ja, Dräckamånen han vill vara nu har loft någon och bönar upp det här vant ju över öppen löt att träda som och att det är reflektionsrummet här är alltid välkomna att bruka just. Men ja, och kvället till slut än. Det fortsätter och tar vi upp till Sysnon Aron och går upp Björk Väst. Det är Gøylene 4, ja. Ja, det reja strikan, att reja prickaren vid det här. Det reja strikan till tryckaste gångväver och till på ett rum skolan och så ja, så gänga det bara förstånden minst det. Och här är förgångarfältet, det måste bruka. Och ja. Så husen det så jag så är det så svårt just ner. Ja. Så där här möttes vi att lätta mig. Och jag har inte skilja lärare som opererar nu